Ja, nu har vi hamnat uppe i I-15s gamla förrådsbyggnader idag. Och inne här så hittar vi en massör och musiker faktiskt. Anders Blom håller till här. Anders, nu är ju inte jag den allra mest vältränade människa som finns för tillfället. Jag har gjort det en gång i tiden, men är det så att man blir en bättre människa nu om jag bara går till ett gym och börjar rycka och slita i massa tyngder? Är det så? Nej, det är en myt. Det är faktiskt så? Ja. Jag jobbar ju med helheten för det första. Ja. Och det du pratar om nu, det är bara en liten del. Och den brukar bli väldigt fel för många. Ja, är det inte många som resonerar som jag? Jo, väldigt många. Allt för många, tyvärr. Ja. Och det är ju bra om man får ut den informationen. Ja, nu är jag gammal idrottsman som har hållit på i många år och man är ju stel. Ja. Och, men då är det väl bra att man går på gym? Nej, det kan man bli ännu stelare faktiskt. Jaha. Mm. Och det är återigen det här, man måste se hur kroppen arbetar. Vad den gör sig av med och vad man lagrar på sig och så vidare. Sen är det ju naturligtvis en åldersfråga också. Ja. Det läser vi om varje dag det här nu, att man kan gå ner i vikt på ena eller andra sättet. 2 kilo i veckan, men det är väl bra? Ja, det låter ju bra. Men det kan du göra med vilken metod som helst. Om du bara slutar äta så går du ner 2 kilo. Aha, det är så enkelt? Ja. Det där är ju bara för en försäljningsgrej, kan man säga. Ja. Det här, Anders, det har du ifrån barnsben med hälsomat och allting, är det inte så? Jo, mer eller mindre. Jag är uppvuxen ihop med min mormor och morfar som startade upp hälsoboden här i stan. Den första hälsokostaffären i Sverige faktiskt. På Södra Strandgatan? Ja, precis. Sandvallsplats kan man ju säga idag då. Ja. I hörnan där. Så där är jag uppvuxen med gurka och blodapelsiner. Det var så? Ja, det ser du på längden. 1,96, vet du, blir man inte utav något annat. Lasagne eller något sånt där. Nej. Men satte det sina spår och går där nere? Ja, det tror jag faktiskt att det gjorde. Mm. Både mormor, morfar och min morbror och även min mamma som liten var ju vegetarianer. Jag har inte varit vegetarian och är inte idag heller. Mm. Men blandad kost då. Mm. Men det här med att må väl av maten, det var ju det som satte sig, tror jag. Mm. Mm. Det är en väldigt stor del. Ja, det är väl det viktigaste idag, det är väl hur vi äter, va? Det är bränslet i kroppen, absolut. Ja. Det är det. Det är ju som du tankar bilen. En bensinbil kan du inte tanka i diesel, va? Det funkar ju inte. Och du måste ju byta olja och du måste serva den och så vidare. Mm. Servicen står jag för här till exempel. Okej. Okay. Det är en del då. Rundsmörjning. Rundsmörjning. Ja. Ja. Det här med massage, det ligger ju också i släkten. Kom du på tidigt att du skulle bli massör eller? Nej, det gjorde jag inte. Det är väl en 12-13 år sedan ungefär. Eller kanske 15 när jag började intressera mig för det ordentligt. Mm. Jag sa att det ligger i släkten, skulle du berätta? Ja, min pappa är ju naprapat då. Han har ju jobbat med Älvsborg och sånt på 70-talet och så vidare. Så det, någonstans har det ju funnits i bakhuvudet att ja, det här är mitt intresse. Fick du följa med du också, pappa, när han masserade gamla Älvsborgsspelare? Nej, då fick jag vara hemma. Om jag känner dig väl, Anders, så nöjer du dig inte bara med att stå och massera en massa människor som ligger här, utan du vill ut med budskapet. Ja, det har jag börjat med nu de senaste 1,5 åren att hålla föreläsningar. När man känner själv att man börjar få lite erfarenhet och kunskap om det, så vill man ju dela med sig. Mm. Och ja, det är viktigt att kunna veta vad man pratar om. Det är inte bara att gå ut och läsa en bok liksom och berätta för folk så här är det, utan egen erfarenhet och så vidare. Mm. Vart är du och föreläser? Jag har varit på en del pensionärsföreningar bland annat. Och nu har jag tänkt att koncentrera mig på de yngre. Så långt ner som 50 klass. Gå ut ur skolorna. Det vet ju vi nu idag att ungdomarna i 5, 6, 7 klass, de har väldigt svårt att acceptera det här med gympa på lektionerna och så. Varför har det blivit så, tror du? Nej, det här är ju också en sak med kompisar, som man ska vara lite märkvärdig och man kanske inte vill byta om. Alltså, man ska ha de här kläderna på sig, och har man inte de här rätta sportkläderna när man har gympa, då struntar man ofta i det. Mm. Så det är den här ytan som är, tyvärr. Man tänker inte på att det finns någonting under också. Mm.
Vad går du ut med till eleverna då i skolan och pratar om? Det blir en kombinerad föreläsning då. Framförallt blir det ju med kosten och hur viktigt det är. Och med rörelse. Alltså vara med på gymnastiken. Och är du inte med på gymnastiken så ta en promenad istället då. Sen tycker jag det som saknas mycket det är den här personliga utvecklingen i skolan. Jag kan tänka tillbaka på det själv. Hur menar du då? När man ska lära sig geografi och man ska liksom alla huvudstäderna i hela världen ska man kunna och så vidare. Men man glömmer av det, individen många gånger. Mm. Det kan vara stökiga personer som har någon fantastisk talang. Men det tystar man ofta ner då. Varför? Du är stökig, du ska sitta och hålla dig lugn va? Men det finns ju någonting som håller på att växa i den personen. Tror man ju att det skulle kunna ingå i en lärarutbildning och ta vara på dessa talanger kanske? Man tycker ju det. Jag hade ju hoppats att det skulle göra det. Mm. Nu kan jag inte lärarutbildning vad som ingår och så, men man ser ju själv på egna barn då vad de får lära sig. När du går ut på lektioner då, svartmålar du allting eller försöker du hitta det positiva eller hur jobbar du? Nej, man måste börja med det positiva. Mm. För annars det är lättare att ta åt sig. Ja, ja. De lyssnar inte annars. Barn är ju positiva i grunden. Du har aldrig sett en deprimerad bebis. Nej. Nej. Det är ju faktiskt så. Hur är konditionen hos de flesta ungdomar idag och muskulatur? Har du några ungdomar här till exempel som får komma och ha massage? Ja, det är faktiskt lite tråkigt att se att folk som är 17, 20, 22 har samma problem som är 65. Det är så? Mm. Vad det gäller både fötter och sen även konditionsmässigt och muskelmässigt också då. Mm. Mm. Har du märkt någon skillnad på de senaste åren? Har det kommit snabbt där eller? Ja, de sista 5 åren kan jag säga. Ja. Så har det gått ut för. Mm. Tyvärr. Anders, det är så att jag har ofta problem med min rygg och har haft en del ryggskott. Hur fixar jag det? Då ska vi ta och göra en liten behandling på det så ska jag berätta lite grann hur det uppkommer. Jaha. Då ska vi se här hur det är med dig då. Ja. Det har varit lite ryggskott här då. Ja. Det första jag börjar titta på som är otroligt vanligt är att man har olika långa ben. Ja, det har jag. Och då kan man se det. För det är en väldigt stor påverkan på kroppen. Här ser väldigt bra ut kan jag säga. Alltså? Ja, du är lika lång här. Och det är en bra förutsättning. Men trots det har du fått ryggskott. Och då sitter det mycket i den här delen här. Som blir trött, helt enkelt. Och det här med ryggskott då, det är ju kramp. Och det är att de stora musklerna i kroppen här drar ihop sig. För att skydda de små och korta som inte de ska gå av. Har jag stora muskler menar du då? Jajamensan. Till och med du har det. Det är roligt att höra. Till och med du. Och då kan man göra en muskelavslappning till att börja med. Då brukar jag köra med något som kallas för vakuum. Och det är sån här vakuumkoppar. Ja, det är sånt som jag har till slasken hemma. Ja. Ja. Och då placerar man dem ut med, i detta fallet, på ryggraden så här. Oj! Hissar vi upp i taket känns det som. Det är och det här gör då att drar i musklerna. Ja, det gör det. Och så kan man ha detta i en 10 minuter, en kvart ungefär. Och sen när man släpper på detta så blir det en muskelavslappning. Musklerna blir längre och får öka cirkulationen. Och då släpper krampen till en viss del. Blir man bra efter en behandling på sånt här? Det kan räcka med en behandling. Men oftast är det kanske 2-3 stycken i alla fall. Men man kan komma tillbaka till jobbet efter en behandling oftast. Om man är någorlunda frisk i kroppen. Ja, tar man bort de här kopparna då innan man går till jobbet? Ja, det gör man. Ja. Så då säger vi att det har gått en kvart här nu. Och sen blir det klassisk massage då, eller vad blir det? Sen blir det klassisk massage, ja. Så får man lite sugmärken över här, men de försvinner efter en liten stund. Ja. Sen kör man då klassisk massage som jag arbetar med då, över hela ryggen, väldigt noga ut med sidorna, armar och så vidare.
För allting hänger ihop. Varenda muskel har kontakt med varandra. Så att är man stel här ute så kan det resultera att man får ont här. Så det är väldigt viktigt att göra en helhetsbehandling och en anpassad behandling till individen. Är det i sådana här lägen, Anders, som du kommer på då kanske en liten melodi, melodislinga, text när du står och masserar i det här liten maklig takt? Ja, det kan det mycket väl vara. Det blir ju en liten paus emellanåt för min del också. Ja. När man inte vill prata och så vidare. Man, ja. Patienten vill ha en lugn stund. För första gången vi träffades, då var det talangjakt på Stora torget, 90-talet. Mm. Ja, 97 faktiskt för att vara... Ja. Noga. Ja. Mm. Och då kom du med egna låtar. Jajamensan. Ja. Det är inte lönt med annat. Nej. Det har aldrig varit något annat för dig? Ja, bara... vissa sammanhang har det varit det. Ja. När man har varit ute på klubbar kanske och spelat och så vidare. Ja. Man tar till lite covers och så. Ja. Men 80-90% så är det eget som gäller. Det är mycket som ligger i familjen i sådana här saker. Nu lägger ju både massage och hälsokost i familjen. Hur är det med musiken då? Ja, det är nog min mormor i så fall som är skuld till det. Ser du? Mm. Ja. Hon skrev ju mycket texter och dikter och spelade faktiskt gitarr också. Ja. Mm. Så det var den gitarren jag hittade i källaren. Stod där alldeles övergiven. Fyrsträngad. Då tog du över den? Tog jag över den, ja. Jag körde på 4 strängar väldigt länge faktiskt. Ja. Ja, men D-akkord, du vet, och de här, det funkar ju. Du, vi pratade vid i höstas och då sa du att jag har en konsert på gång, Henry. Vad var det? Mm. Och det var lite kul för att i och med att jag flyttade tillbaka från Småland och flyttade hem igen då till Borås då, som är min hemstad då. Så flyttade jag ju hit upp till regimentsområdet. Mm. Och där har vi en jättefin, den gamla matsalen. Jajamän. Det är många som har ätit det. Många som har ätit det, även du kanske. Ja. Jajamän. Mm. Och den stod ju i princip tom. Så tänkte jag att med mitt musikintresse då, så den här ska vi ta och fylla upp med folk som får lyssna på mina låtar. Mm. Hur fick du ihop folk? Jag kände en del här sedan innan. Och hade jobbat med några stycken som hade sjungit mina låtar då. Och de i sin tur kände folk och så vidare och så vidare. Så det blev musiker. Vi blev 15 personer till slut. Även med dansare och sånt där också då. Egna låtar, mycket. Mm. Skulle vi kunna få höra på en låt här nu innan vi avslutar? Vad blir det i så fall? Får vi se lite grann vad vi kan hitta på för någonting. Men något ska vi kunna få till. Yeah, buddy.